Kravallpolis har kallat ungdomar i Rosengård i Malmö för blatta jävlar och andra rasistiska glåpord i samband med upploppen i slutet av december. Det hela avslöjades av polisens egen videoupptagning och nu anmäls polismännen till riksenheten för polismål. Jag håller med han, gubben på ICA i Vällingen. Men ni kom till fel kommun. Blatta jävlar. Och du kommer? Jag har blivit filmad hela tiden. Lille jävla apjävla. Ska han steril med fåglarna? Ja, han ska ha så dukt med stryk så han kan stå på benen. Där är en till i svart och vilt. Filmen som spelades upp i Malmö tingsrätt igår var i själva verket en del av den bevisföring som polisen hade mot den åtalade. En 21-åring som står åtalad för våldsamt upplopp i Rosengård i december. Men filmens innehåll vänds nu istället mot poliserna själva. Den högsta polisledningen i Malmö är bestört över uttalandena och säger att även om 21-åringen är skyldig till att bland annat ha kastat sten mot polismännen så är det ingen ursäkt. Och ledningen kommer nu att anmäla poliserna.